Alright, och det är en ny dag och det är nya möjligheter. Tjena, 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 tjena. Fredag, solen skiner, what's poppin'? Världen är dyster at the moment. Undrar varför. Okej, okay, så det är fredag, vad händer? Solen skiner, man mår typ bra. Det är fredag den 13:e, det är kaos i hela världen. Corona har tagit över, det är det på grund av en fladdermus? Det är ganska sjukt det i så fall alltså, det är väldigt sjukt. I alla fall, om vi bortser från det och ser det positiva så är det fredag. Solen skiner, ja det är fredag den 13:e, men skitsamma. Jag känner mig så här. Jag har ju ändå den här handspriten här, så jag känner mig hyfsat redo. Så touchar jag någonting som jag inte brukar toucha. Nej men fan, då är jag lugn. Då tar jag bara lite av såsprit så jag är redo liksom. Nu ringer det på dolt nummer hela jävlet. Så lite rolig grej är att min polare Anton från Göteborg. Han åkte hit från Göteborg till Stockholm i natt. Mina två polare Linus och Alex åkte hela vägen till Göteborg igår kväll klockan typ 12 på natten. Hämtade Anton, åkte hela vägen till Stockholm och hämtade han för att han vågar inte åka tåg eller flyga. Nu på grund av alla corona-grejer, vet, folk säger att man ska inte flyga, man ska inte åka tåg, man ska inte åka buss. Så de åkte hela vägen hämta han och sen åkte de hit. Allt det var egentligen för att surprisa mig och vi skulle göra något fett i helgen. För jag fyller år på tisdag och vi skulle inte kunna göra något kul på tisdag, för tisdag är en tråkig dag liksom, tjena hej. Men jag fick reda på det ändå för de ringde upp mig och sa vi hämtar Anton bla bla. Okej, kort sagt så här, min polare Adrian från Skåne och sen Anton från Göteborg, de skulle egentligen ha surprisat mig och bara kommit hem till mig nu idag. De hade tåg och flygbokade, men de avbokade det för att de vågade inte åka på grund av alla corona-grejer och så vidare, att det har blivit som det har blivit. Men i sista sekunden så ändrade sig Anton och sa, och Linus och Alex sa, vi kan komma och hämta dig Anton, så kan du komma ut ändå. Och då fick jag reda på det. Åh satan, rygg och stjärtvärmen är på. Och det är solen skiner. Okej, okay, jag har babblat fett mycket just nu. Men, okej, så här är det. Anton och Alex ligger och slaggar på ett hotell i stan nu. Jag vet vilket hotell det är. Och jag vet deras rumsnummer, för de blev upp på deras såhär snap story typ, yeah hotell du vet såhär. Så stod man rumsnummer, så jag tänker att jag åker dit med kameran nu. De ligger och slaggar och skrämmer skiten i dem. Så då vill jag käka på BAP och har det jävligt fett. Och sen måste jag fucking träna alltså. Men gymmen är ju stängda så jag vet inte hur jag ska lösa det. Nu rullar vi bilen, let's go, let's go, let's go. Mycket snack nu med en pling plong. Yo, Anthony här, tjo. Okej, nu är det såhär, vi är ute för deras hotell här. Anton och Alex, de ligger fortfarande och sover. Anton la upp en story på sin Snapchat i natt, typ när han gick in, du tryckte nyckeln och man såg rumsnumret. Men han tog ju bort en story nu och jag kommer inte ihåg vad det, men jag tror typ såhär 154 någonting. Ja, det är bara... Jag vet inte. Vi ska försöka snacka med dem i receptionen och kolla om de kan säga vart de bor. Tja. De lär ju aldrig göra det här. Det är värt ett försök. Kom igen. Hur ser det ut? Alltså. Nyvaken förstås. Alltså det känns som vi kommer hem från Göteborg typ. Så de här, du drog med Linus i natt och hämtade Anton. Ja det var lite sjukt. Ja. Nej vi drog klockan 3 igår. Ja men ni var där i natt typ. Och, min morsa och farsa vet inte vart jag är. Ja det är sjukt. Fan vi ville skrämma, okej, vi ville skrämma dem, men vi fick inte gå upp. Vi fick inte få reda på rumsnumret och vi fick inte, även om vi hade det så hade inte vi fått gått och fått ett kort över grej. Varför då? Hon sa bara jag får inte ge ut det. Men hon är helt re. Okej, vad går du runt i? Vad håller du? Det är is, mannen. Varför är det? Jag tänkte borsta tänderna, men jag hann inte så här. Det är så random alltså. Vad gör du ens här? Berätta. Det är faktiskt ett födelsedagsbarn här också. Jag fyller på tisdag, men ja, tack ändå. Ja, det var det. Vi tänker att vi drar en BAP, en burgare om dagen. Det är väl bra för magen, eller vad säger man? Det kanske fan är. Du, jag tänkte lite sen. Ska vi köra till gym sen? Ute i gym? Vart då? Vi hittar det, finns massa grejer. Nu kör vi. För gymmen har ju stängt ner, typ i alla fall satt som några andra. Jag gymmar dock på Nordic, men jag vet inte om Nordic har stängt ner, skitsamma. Vågar man ens vara på gymmet nu av all corona-grej, jag vet inte. Ja, jag ska sluta gymma för att jag vågar inte. Nej, sen har vi min bänkpress hemma. Så jag tänker att vi drar lite gym, man måste hålla igång. Jag har inte gymmat den på 2 dagar. Så det kan, jag blir med gymkläder, det kan bli lite utgym sen. Så det blir nog nice. Men nu ska vi dra och käka lite lunch. Börja, let's go. De här försöker hälsa på mig med handen, men jag vågar inte. Vi kan ha den här. Det är bra. Snyggt. Ja, är det gott här eller?
Bästa stället. Det är så. Bästa stället. Bästa stället. Alltså den här, det är magi. Och den där är magi. Det är magi. Ja, det är snyggt. Alltså jag får snyggt. Alltså det är guld. Tack så mycket. Smaka på det. Varsågod min vän. Smaka på det. Tusen tack. All in med det. Bara en triffel. Buffé. En triffel. Två triffel. Yeah. Okej, okay, ta ett bett av den där. Customized vetoburgare. Jag har gjort om den lite grann. Ända dipp, sås och lite grejer. Ja. Dip, ända dressing menar jag. Okej. Vad tyckte du? Mycket kött alltså. Mycket kött. Typ 200 g. Nej, vi har mycket kött i munnen. Jag är ledsen för att kameran bara frimrar sönder, men det är... Nej, det var bra. Det var bra. Jävligt bra. Det är ju Babs, allt är bra. All right, så vänner då. Tjena, tjena. Det är lördag. Eller är det lördag? Det är lördag. Och det här är snyggt alltså. Det är väl bra. Ja. Det här är så grabbigt på ny nivå alltså. Ska vi sänka ett? Nej, det här är fan bra längd. Yo! Okej, så tjena tjena allihopa. Nu är det så att det är lördag idag. För er som har bott under en sten lite grann kan man ju säga så. Flera olika gym har stängt ner och har inte öppet. Nu 2 veckor framöver. Ja, de kanske kommer ha det längre, vad vet jag. Jag och Theo gymmar på Nordic Wellness. Jag tror de har öppet, men alltså vad jag har läst och hört lite så ska man helst undvika att dra till gymmet nu. Det är massa jävla sjukdomar och grejer, sprids extremt mycket på gym. Alltså utanför corona också allt det där. Bara vanliga sjukdomar, du vet så här. Folk är sjuka, nyser, bla bla, tar på hantlar. Sen kommer du ta på hantlar, du tar på din telefon. Du kliar dig i ögonen, näsan, du vet vad som helst. Det är inte bra. Jag köpte de bänkpress i somras, så jag som inte vet det. Planen är väl idag att ta ut den på gräsmattan och pumpa lite chest helt enkelt. Jag tror det kan bli jävligt nice. Så vi pausar faktiskt från det riktiga gymmet nu ett tag framöver. Jag kommer nog inte vara där på typ 1-2 veckor framöver. Jag har inte varit där nu på 3-4 dagar. Och för er som känner mig rätt, jag brukar gymma. Och blir det? 6-7 dagar i veckan brukar jag köra. Och det känns väldigt konstigt, jag har inte varit där på liksom 4 dagar typ. Så det är det vi gör idag. Vi kör lite hantlar. Här har bänkpressen. Jag tror det kan bli riktigt nice. Sen är ju en annan grej också att alla vikter ligger i grunden här. Det här är så jävla random, men så alla vikter ligger i det här hålet i grunden, alltså under själva huset. Jag och farsan lade ner alla vikter här förra helgen för att det låg i stugan på tomten, och den ska vi börja renovera om nu om någon vecka bara, och vi började ta ut alla grejer som låg i stugan, och där låg alla mina vikter och så vidare. Så skivstång, hantlar, allt möjligt ligger här inne. Typ så här upp till 140-150 kilo tror jag. Så vi får väl egentligen bara gå in där då. Bara köra. Ja, det är bara du kryper in i hålet. Och jävlar, det var så. Det är helt skitigt på röven och allt möjligt. Aj, aj. Jag tar emot. Driving round with my baby. Top drops and raindrops. Motion got me all faded. Man måste hålla gränsen vid liv. Så det här är liksom, det är så här vi gör. Ja. Välkommen ut. Ja. Fan, det är känslare. Solen skiner, i varmt. Det här är nice alltså. Fan, nu mår man bra. Ska man ha den här bänken uppe här i sommar och bara göra sin grej? Jag tror det. Det blir också. So I told him once, I told him twice. I ain't playing those games, I ain't rolling those dice. That's a sacrifice that I'm making. But that's a sacrifice that's worth waiting. So what a struggle, what a story. A planted idea, it's such a subtle glory. Just a kid who's on his way. I'm just a kid who's here to stay. Yeah. Det känns så jag måste säga att den här bänken är svårare än på gymmet. Jag vet inte om stången är tyngre eller om det bara är typ att man inte har samma känsla som när man är på gymmet. Jag vet inte om ni har typ något liknande, om ni typ har en bänkpress hemma, om bänkpress ni köper på gymmet, om ni känner typ stor skillnad, skriv i kommentarsfältet. Eller är det bara jag som är den enda som känner skillnad? Så här ser skillnad från bänk till bänk. Skitsamma, puppa vidare, stoppa i snedbänk. Let's go.
Dags för unkan. Jag känner så här, jag ska klara av det här. Måste ha lite kalk. Let's go. That's a sacrifice that I'm making, but that's a sacrifice that's worth waiting. So what a struggle, what a story. A planted idea is such a subtle glory. Just a kid who's on his way. I'm just a kid who's here to stay. Yeah, I'm on a mission. These numbers don't mean nothing. It's bothering as I'm wandering these shallow halls and I'm pondering. They knock me down. I can't believe it. I get back. Alltså, again, bänken ligger liksom lutad. Det är så här, man har samma balans här som på gymmet. Skit i. Jag tar egentligen en 6 på 100, men nu det blir en 2 varje dag. Men då har man kört 100 ute på gräsmattan. Känns bra. Känns bra. Det är dags för snedbänk. Okej, så här ser den ut. Får du se hur det går. I am free through this music. Others embrace it and others just abuse it. I could change the world through this music. I could love a girl through this music. This is my means of expression. A section of me with affection. I gotta find my direction over the narrow-minded. Aye. I sommar, då vet ni vart ni hittar mig på bänkpressen. Det är inte på gymmet, det är på gräsmattan. Ja, det blir nice, det blir nice. Vi pumpar på lite. Börjar kännas lite. Men så säger jag inte, ingen uppvärmning, ingenting. Jag bara käkar frull idag. Kör bara här nu mitt på dagen. Det är nice, det är feeling. All right. Så vi har pumpat den kanske 40 minuter nu. Och jag vet inte, vi tog lite billigt Instagram. Lite utan tisch. Så det blir nice, jag satte på mig jeans för att det skulle se lite mer Instagram-vänligt. Nej, men det blir nog nice, det blir nog nice. Vi kör på bra. När så vi har pumpat klart nu tror jag. Så tänkte lägga in typ allting i stugan. Där då. Och sen får man väl köra där eller ta ut lite gräsmattan om vi kör nästa gång tänker jag. Tycker alla borde gå in på min Instagram och lämna like på min senaste bild. Sampa vet det där. Gym utan tisch här liksom. Inte bara de med det. Köp ett gymkort, vart gör man det? I stugan. Ja, i stugan, ja. Eller under grunden. Ah, ja. Eller grunden. Ja, ah, ja. Ah. Köp ett gymkort så kan ni gymma. Ah, ja, exakt. Vad sa du? 20 spänn i månaden? 200, det var fan dyrt. Vad händer? Vi har gymmat lite, jag har gymmat lite. Det blev lite halvlax. Men så är det. Jag vet inte det. Jag funderar på om man typ ska dra tillbaks till sitt riktiga gym typ. Kanske imorgon eller övermorgon. För jag har en känsla av att det inte är så mycket personer som är på gymmet nu och tränar och så vidare. På grund av, ja, viruset helt enkelt. Jag såg även en video nu på YouTube precis att om man nämner ordet i, oj, nu sa jag ordet. Om man nämner ordet, C-ordet, alltså viruset i YouTube-video så blir videon automatiskt gulmarkerad. Så om du undrar varför jag har bipat varje gång jag har sagt ordet under videons gång så är det därför. Och en gulmarkerad video vill man inte ha. Vad händer då? Det händer massor med grejer, men för några dagar sedan var jag och min polare Cornelis, som jag brukar gymma med en hel del, hos Lifesum och filmade en liten Q&A gymrelaterat. Och det gjorde vi i samarbete med Lifesum. Fett kul grej. Vi svarade på lite frågor om kost helt enkelt och frågor som många typ brukar fråga över. Och jag tänker att det klippet kommer här. Tjena tjena, nu tänkte vi svara på lite frågor. Ganska typ så här. Jag kan tänka mig att när jag började träna då var det så här. De här frågorna undrar man över fett mycket. Ja exakt, så här, vanliga frågor, ja. Inom kost, träning och allt möjligt. Och det här gör vi tillsammans med Lifesum. Och ja, då kör vi igång helt enkelt. Och det kommer vara, hur många frågor är det? Vi får se hur många frågor det är. Men vi hoppas att vi kan besvara många av era frågor nu. Så vi kör igång. Vi kommer liksom svara liksom så här. Och så kommer vi visa dem samtidigt. Och så får vi se om vi har olika svar eller vad som helst. Och så kommer vi bråka lite om vem som har rätt kanske. Jag vet inte, det kan bli kul där. Nu kör vi. Kan man äta för mycket protein? Alltså, ja. Fast, ja jo. Nu ser jag vad du skriver, men det är bra. Ja, det gör det. Ja, jag är redo att visa mitt. Jag är också redo. Ja. Ja, vi kör då. 3, 2, 1. Ja, typ skrev jag i alla fall. Jag skrev ja, för jag känner att liksom, det finns en gräns till typ allting. Och sen det kan bli såklart för mycket. Okej, okay, alltså många säger typ så här, ja men kroppen kan bara ta upp ett visst antal gram protein. Ja, exakt, vid en viss måltid. Vissa säger att det är myt, vissa säger att det stämmer. Vad skulle du säga om det? Fast jag skulle säga att det är inte en myt och att det går ju såklart att käka för mycket liksom. Ja. Jag minns inte, men jag läste någonstans att det kan hända vad som helst med kroppen liksom om du käkar liksom så här. Ja, jag märker bara att du vet, käkar man för mycket protein då blir det liksom, det blir hårt i kaggen om ja, man säger så. Exakt, alltså, det är typ den alltså.
Det är den. Men alltså såhär, jag minns när jag gjorde en såhär sjuk måltid med massa jävla kycklingar. Det var typ såhär 90 gram protein per måltid. Alltså. Någon skrev till mig bara, du är dum i huvudet, ja. Kroppen kan ta upp mer än 20 gram protein per måltid. Jag bara, okej. Okay. Men jag har hört att man ska hålla sig liksom kring typ 2 gram protein per kroppsvikt, om jag inte minns fel. Ja, någonsin. Ja, men det där, alltså om man frågar folk som såhär, men hur fortsätter man växa? Och då är det liksom, väger du typ, vi säger enkelt nu, 100 kilo, då ska du få dig 200 gram protein om dagen och typ, alltså hålla igång träningen, så fortsätter du växa, ja, exakt. Ja. Men alltså det är väldigt onödigt att kanske ligga på, vi säger typ 300 gram protein då, om du försöker med det. Så, men ja, man kan väl få i sig för mycket och det är väl inte bra att få i sig för mycket av någonting egentligen, nej precis. Så ja, nej men då har vi typ samma svar. Det känns bra. Okej, okay, nice. Nästa fråga. Hur många gram protein innehåller en 150 grams burgare? Men är det så här tillbehör och sådana grejer då? Eller är det så här bara kött? Allting. Oh. Allting, okej. Okej, det här... Jag tror jag har en gissning på det här. Alltså nu drar jag bara någonting random här, men alltså jag... Jag är rätt säker på att det är runt i alla fall. Okej, är vi redo? Jävlar vad min hand stillar. Men ja, jag är redo. Jag menar som man kommer se vad jag skriver. 3, 2, 1, let's go. 25. Ja, jag skriver, jag skriver 23. Jag tänker typ så här, det kan vara. Jag tänker såhär om man har bacon eller ost eller sådana grejer på en hamburgare. Ja. Som, alltså vi brukar ha det väldigt ofta. Vad jag vet och har läst, men nu är det ganska så här, alltså det beror nog lite på vilket kött du har, men då är det väl typ runt typ 15, 16, 17 gram protein på 150 gram kött. Sen du vet ost och allt sånt där, det innehåller ju också liksom protein och allt möjligt. Så det är... Men säg att vi landar lite över 20 g. Någonstans där, mellan 20 till 25. Någonstans där. Skulle jag säga. Det är inte så dåligt egentligen. Fast... Det är typ som en proteinbar som ligger runt 200 kals. Ja, men då får du liksom tänka på allt annat också om du käkar en hamburgare. Ja, jag vet. All right. Ja, men det är nice. Bra svar, jag gillar det. Glöm inte att dricka vatten. Nej, så är det viktigt. Hur snabbt efter träning behöver man äta protein? Det här frågan är... Det här är verkligen, du vet, så här, jag har hört allt möjligt om ja, det här. Ja, men alltså... Det är så, jag minns när man börjar träna, om man tänkte på det här. Ja, då minns jag vad folk... Jag kommer ihåg vad folk sa då. Oj, vad fult. Oj, jäklar vad fult jag skriver. Jag minns när man sa så här, bara, 5 minuter innan. Men det var så här, bara... Ja, jag kommer... Jag kan ta det sen. Okej. Okay, ja, 3, 2, 1. Ja, du säger 1-2, ja okej. Du sa 30 minuter. Okej. Jag har alltid med till en timme innan. Okej, får jag motivera först? Ja, kör. Okej, jag tänker så här. Jag kommer ihåg när jag började träna, då sa folk, alltså det är absolut, absolut bästa, men det går ju inte, det är att äta under sina pass. Jo, jag bara, åh jävlar, de bara, alltså vet du hur stor du blir alltså, om du äter under ditt pass och sen lite efter. Jag bara, okej, det låter helt sjukt, men det, låter helt sjukt. Det jag har hört är, alltså det vanligaste är att man ska försöka få i sig någonting en timme efter sin träning. Det är väl typ det bästa, men sen jag läst att det får i dig någonting typ 2 timmar senare också. Alltså det är inte så här, alltså det är inte värsta grejen. Nej, det är inte värsta grejen, men det börjar bli dåligt när det går över 3, 4, 5 timmar och du får då bara typ kroppen börjar ta av sig själv. Ja, men typ så här, ja, exakt, lite sånt där. Men jag säger 30 till en timme för att jag tänker bara, ju snabbare det är desto bättre liksom. Ja, jag förstår. Men, alltså... ja, jag vet inte, men jag har hört att liksom under de här 30 minuterna, då är det liksom, jag hörde att det är så här, då tar kroppen upp som mest. Ja, det är bara vad jag har hört eller läst. Jag har faktiskt sökt runt väldigt mycket på det här för några år sedan och det står verkligen olika på vilken sida den går in på. Så det är så här, vi båda har rätt där. Ja, det är så. Men grejen är, alltså jag tar ju typ inte så här proteinpulver och grejer, så vet, jag gör ju alltid liksom det, mat. Ja, alltså efter träning. Så det kan ju ta tid liksom efter träningen att liksom få i sig protein. Man ska komma hem, kanske duscha. Du, bara göra maten, det tar tid, sen ska du äta också. Det är så här. Det tar tid. Men jag brukar typ få i mig inom en timme faktiskt. Jag brukar ändå ganska... Timmen brukar vara standard. Det kör jag på i alla fall. Ja, men nice. Hur många kalorier bör man ligga i överskott för att bygga muskler? Ja. Kör, vad är det typ av bulk? Okej. Okay. Grisbulken eller? Okej, men alltså om man går ut efter... Ska vi säga lean? Vi säger en hälsosam liksom bulk, all right? Jag tror vi kommer ta samma på den här. Jag tror du. Jag tror vi tänker lika på den här. Åh nej, nu skriver jag fel på kal. K-C-A-L. Eller? Ja. Yes, moves. 3, 2. Okej. Okay. Ja, men ungefär. Okej, okay, jag tog 700 till 1000 kalorier. Jag tog 500 till 1000. Fast jag tror 500 kanske inte är tillräckligt.
Nu när jag tänker på det. Är det så? Eller? Ja, då kör du en väldigt liten lite så här bara. Nej, men alltså ja, det beror ju på, alltså vissa kör ju riktigt så här grisbulk och bara 16 då, man säger, då skulle de skriva 3000 kalorier här istället för 1000. Men alltså om man vill göra en hälsosam diet, alltså okej, om jag ska gå in i Lifesums app och kolla där, då skulle det ju stå någonting i den här stilen eller den här. Någon av de här. Ja, precis. Men alltså jag tänker också, det beror också mycket på hur du är som person. Om du är liksom väldigt smal. Ja, exakt. Vissa har ju väldigt svårt för att lägga på sig massa liksom. Och de behöver ju trycka i sig mer liksom kanske. Ja. Det där får man ju kolla lite efter. Alltså, kan du köra en gainer eller någonting eller vad jag. Precis. Ja, men det här, jag tycker ändå det här är... Det är bra. Det är bra. Det är, alltså, när jag bulkar då brukar jag brukar typ ligga runt kanske 1 och 2. Alltså, det är från dag till dag, men så här, 1000, ibland 1 och 2, ibland 1 och 3, beroende på om man... Ibland är det mindre. Trycker i sig en kaka eller det går upp och ner hela tiden liksom. Ja. Ja, men bra svar, gillar det. Är ägg onyttigt? Ja, tjena. Okej, okay. Alltså, du är lite emot ägg. Ja, men jag, grejen är, jag är lite så här fram och tillbaka. Okej, okay. Ja. Men det är lite det där med proteingrejen också, känner jag. Alltså, när någon säger onyttigt tänker jag på typ så här, ja men som det vore godis liksom. Ja. Det är så här, okay, men äter du ägg en fredagkväll istället för en smågodis, tror klart. Då är det inte onyttigt liksom. Nej, men exakt. Men ja, jag fattar, alltså inom kost och träning, alltså ja, dåligt för kroppen liksom. Okej, okay, men vi kör då, 3, 2, 1. Ja och nej, typ. Okej, okay. Alltså, jag skrev nej slash kanske. Jag tänkte på det där, alltså personligen, jag, alltså visst jag käkar ägg liksom, men det är inte så här hela tiden, utan jag brukar käka så här ibland. Mm. Så här kanske varannan dag, var det tredje dag eller någonting sånt, för ja, det är det här liksom, man läser ju allt möjligt överallt liksom, så jag har ju läst både att ägg är jättebra, att det är bra, men även att det har något med kolesterolet att göra, att man inte ska käka för mycket ägg, att man kanske ska hålla sig kanske till kanske 1-2 ägg per dag. Men det är också så här, det beror det på vad man läser liksom. Ja, det är jättebra. Jag snäckte ju en 10-12 ägg liksom. Men liksom, ja. Jag lever. Ja, gud, exakt. Eller? Ja, jag vet inte. Nej, men det är vad jag har läst. Så jag är ju så här, man får jämna ut det per dag, per dag liksom. Att man inte alltså, äter ägg varje dag. Jag kan säga så här, jag kan inte lägga upp på så här Instagram och Snap längre att jag äter ägg. För det där jag får folk skriva till mig, det är du kommer dö av kolesterol, jag bara, shit. Nej, alltså min morsa gillar inte att jag äter så mycket ägg. Alltså, nej, hon säger åt mig hela tiden. Grejen är, det innehåller en hel del fett och sådär, om vi tänker liksom ett helt ägg, alltså bara med gul och sådär. Kolesterolet och allt det där, det är inte så bra. Nej, det du säger, äter 2 ägg eller sådär, det är typ det man helst ska ligga på. Ja, men, alltså jag tycker ägg är gott, det är ändå en bra proteinkälla, ja, det är nice. Det är såklart det är det liksom. Jag vet inte, det är såhär, såklart, alltså man kan ju få för mycket av det säkert. Mm. Och då är det nog inte bra. Jag åt... Vad åt jag? Vad var det? 30-40 ägg en dag. När det gjorde min äggchallenge. Kommer du ihåg det? Jo, det minns jag. Ja, men, då mådde jag inte så bra. Jag fick mig typ så här 300 gram protein på en dag där. I alla fall. Man ska hitta en bra balans, tycker jag i alla fall. Att inte för mycket, inte för lite, utan det säger kanske någon gång. Ja, jag läste dock faktiskt att ägg är väldigt bra. Det höjer immunförsvar och massa andra grejer och du vet. Ja, och men det gör ju allt annat också säkert. Exakt. Men allt har ju liksom fiber, inte fiber, men du vet så här, vitaminer och du vet D och allt möjligt. Ja. Så B12 och sådär. Men det är som, jag tänker så här, när jag tänker ägg, då tänker jag lite så här. Typ såhär nästan såhär rött kött eller såhär om man börjar tänka sådär. Okej, nu överdriver du. Nu överdriver du fett mycket. Snacka inte skit om mina ägg alltså. Jag har en bonusfråga. Okej. Om ni fick välja mellan 3 ägg och en proteinbar, vad skulle ni välja och varför? Ja, den här är ju lätt. Jag tror alla vet vad jag kommer svara här, men... Nej fan, jag är lite såhär, jag är lite kliven. Mm. Om ni tänker. Vet du vad? Jag tror... Nej, vänta, vet du vad? Ja. Oj, vad människor kommer tycka att jag blir. Ja. Alltså får du veta många blir förvånade. Men då sa du en proteinbar eller 3 ägg. Efter träning. Eller så jag tar lätt 3 ägg. Ja. Alltså men det är så här mellanrum då. varför skulle man inte göra det? Eller vad är? Ja, men alltså det är så här, du kan ju välja en proteinbar också, eller vad? Nej, antingen eller var det. Ja, exakt, men då valde jag ägg och du valde ägg också. Ja, men det är klart det är det. Men vadå, alltså det där det är typ samma protein. Det är väl? Ja, alltså ja. Och alltså, vadå, alltså av YouTube-videos jag kollar på. Vi ska nämna en specifik.
One day you may liksom. Rich Piana. Han sa, ja, faktiskt många andra också, att alltså, kan du få i dig alltså, riktig mat så är det ju bättre. Ja, det är ju mycket bättre. Det handlar om att folk inte orkar eller har tid. Men jag trycker lätt i mig 3 ägg istället för en proteinbar. Proteinbar tar jag när det är kris, verkligen. Och jag är i stan, du vet, jag bor långt ute dit. Det är långt tills jag kommer hem. Ja, jag har en proteinbar. Jag är inte nära mitt kök liksom. Nej, jag är inte nära mitt kök. Jag måste fina. Jag vill köpa en proteinbar liksom. Nej, men alltså det är, jag säger att det beror mycket på liksom. Men om det är så här efter träningen eller på morgonen liksom, då väljer jag nog hellre 3 ägg än en proteinbar. Besvärligt. Ja men. Ja. Nu går vi över till kolhydrater. Så är kolhydrater dåligt? Jag tror att vi kommer att svara exakt samma. Ja. Jävlar vad du skriver. Mm. Nej, men jag måste ändå vara lite halvt utvecklande här i mitt svar. Oh, okay. Men sen har jag ändå ett stort liksom fokus på, ja. Vi kör en 3-tvätt då. Mm, 3-tvätt. Oj, den där var tydlig. Ja. Den var fett tydlig. Ja. Jag skrev nej och så skrev jag, men det kan vara om du dietar. Alltså så här, nu tänker jag om du har ett liksom... Jo. Okej, berätta. Förra. Nej, men alltså, även om du dieter så behöver du liksom... Ja, såklart! Alltså, men det beror på liksom, om du ska ha liksom tävlingsinriktat, ska liksom tävla eller någonting sånt. Då måste man ju typ nästan helt och hållet nästan cutta carbsen. Nej, inte från början. Alltså, du steppar ju neråt. Ja, exakt. Det är det jag menar. Att man, alltså, där mot slutet så käkar man ju knappt några carbs. Ja, då är det tömning och allt möjligt. Ja, men alltså, det jag tänker är... Alltså, det, ja, exakt. Det är dåligt med för mycket carbs om du... kolhydrater, om du vill gå ner i vikt, alltså dieta, så är det. Ja, men du behöver fortfarande i dig kolhydrater, alltså, ja. Det är energi, alltså utan det så kommer du inte ens orka göra någonting. Nej, liksom. Exakt, det är så det är väldigt viktigt att äta dina kolhydrater. Ja, gör det. Och vad mer vill du säga? Nej, alltså, det jag har som berätta, alltså, du har ju varit med om det där liksom, när du har dietat och allt det där. Men du, hur mycket har du kuttat på carbsen då? Alltså, hur mår du då? Alltså jag kan säga så här, det är som dag och natt. Alltså nej, alltså utan kolhydrater, det är... Alltså, jag mår skit. Jag mår också. Om jag käkar som så här, till exempel gröt på morgonen eller så här, kanske ris till lunch eller någonting, då kan jag bli seg. Mm. Riktigt seg. Och inte hålla på nu. Nej, det var inte. Oh, det var så här, det kom var så nära. Så här, nej, men jag håller med dig. Alltså det är verkligen alltså en jag vet inte. Alltså jag fattar inte folk som alltså det är många som är fram och tillbaka. Det är många som kör liksom så här, jag tror det heter LCHF. Low carb, high fat, men jag fattar inte mig inte på. Ja, eller du vet, folk som kör, du vet, så här. Absolut, inga. Nej, du vet, så här, kyckling, sallad, vattendieten. Alltså så här, ja. Hur orkar ni ens gå upp ur sängen? Alltså, jag fattar inte. Jag fattar inte det heller. Lever på koffein liksom. Nej, men alltså carbs är fett viktigt. Ja. Kolhydrater är fett viktigt och se till att käka det. Oavsett om du bulkar eller dietar. Men bara se till att ät rätt mängd beroende på hur du vill göra. Och det kan ni kolla live sen. De 3 bästa tipsen. Eller viktigaste tipsen för någon som vill börja dieta och styrketräna. Alltså en riktig nybörjare liksom. Ja, de kommer in med styrketräning. Precis, liksom. Med kosten liksom. Vad ska man tänka på? Okej. Jag kan inte fatta att jag skriver det, men jag gör det. Ja, du gör det alltså. Jag gör det. Alltså jag ser vad du skriver. Men vad fan kommer inte då? Nej, men du sitter ju så här. Ja. Vad nice att du glodde med det. 3 tips till en nybörjare som vill dieta under sin styrketräning. Träning. Okej, men jag tror jag har. Fast en grej jag skrev här är liksom så här. Det är så mycket i det. Jag är klar. Då är det alltså. Jag ser min 3D nu, men jag försöker så här. Ja, nej, men vet du vad? Du är klar. Mm. Många kommer inte fatta den här, men jag tänker på en viss person nu. vi har en person. Vi har en polare som hoppar på en diet. En diet nu precis. Första 3 dagarna då var det ägg till frukost, lunch och middag. Kung. Kung. Okej, jag är klar. Okej. Vad skriver du? Va? Ja. Okej, börja med läsa dina. Planera din diet, protein av olika slag och sen håll igång liksom. Åh, jäklar. Jag glömde fan. Okej, det där var dåligt av mig. Okej, jag skrev cardio, hålla igång, och med det menar jag liksom att liksom alltså, hur fan ska man säga liksom? Alltså inte om man har långt uppehåll på din träning. Alltså det är viktigt att du liksom håller igång. Ja. Alltså, för om du dietar för att liksom bli liksom slimmad till sommaren liksom, ja, så här, och inte håller igång med träningen, då... Då tappar du där också, men även om du håller igång med träningen men struntar du och käkar bra, då...
Och sen skrev jag också sista, våga ha liksom cheat meals. Det tycker jag ändå är viktigt att ha någonting att se fram emot. Alltså när jag har kört med dieter, då har jag haft liksom typ kanske på lördagar, då får jag köra en cheat meal, eller typ varannan vecka, varannan lördag, ha en cheat meal, så man har någonting att se fram emot. Det är ändå, det gör det lite roligare. Men det är svinviktigt tycker jag också, för det är mentalt håller det igång det och blir taggad liksom att bara, ja nu förtjänar jag det här äntligen, ett mellanmål liksom. Men alltså grejen är såhär, cardio, alltså det här är från person till person, vissa har svårare för att gå ner i vikt än andra. Mm. Typ, det jag märker på mig i alla fall, det är typ om jag håller igång med cardio och bränner typ några hundra kalorier som dagen eller typ varannan dag. Så innan passet? Ja, ah, liksom. Nej alltså jag bara där och jag, sen har jag min vanliga kost, då ser jag extremt stor skillnad alltså, efter ett tag på alltså, min kropp. Alltså, så här. Jag är lite så här fram och tillbaka där, för jag värmer ju alltid upp liksom innan ett gympass till exempel. Men sen jag märker liksom mest skillnad när jag har liksom haft ett igång ett riktigt bra flöde i gymmet liksom och så här slår ner PB, blir starkare liksom, då märker jag mest resultat. Så det är liksom bara här liksom fram och tillbaka. Men jag skulle säga, många säger liksom abs are made in kitchen och allt sådär, men alltså så här, försök ändå lägga in cardio. Det är så här, för då kan du liksom fortfarande, det gör egentligen så att du kan äta lite mer. Alltså egentligen än vad du kanske egentligen hade kunnat göra om du hade sluntat det. Mina, alltså planera din diet, det är liksom så här, lägg upp ett mål liksom för dig själv, vad du vill göra. Och sen så sök på YouTube, googla, använd Livesum, så kan du liksom lägga upp ett mål för dig själv liksom hur du ska, ja, käka framöver. Och sen, det här tycker jag många människor glömmer, liksom att käka liksom allt möjligt, liksom protein av olika slag, kanske av baljväxter, grönsaker, vad som helst, ägg eller vad som helst. Det är det. Ja, sen liksom att hålla igång. Då är det vår polare här. Hans diet tog slut efter 3 dagar. Nej men du, så här, han gymmade, han började dieta, så gymmade han 2 gånger den veckan. Och jag sa till dig, jag bara, du kommer bli en pinne om du, om du bara dietar. Och du ska göra det liksom 3-4 månader nu. Och jag bara, alltså så här, vill du ha kvar dina muskler, då måste du hålla igång på gymmet. Ja, och käka bra liksom. Ja, det är det. Proteinet, det är det liksom som, det är det viktigaste nästan skulle jag säga för att liksom hålla kvar din massa liksom. Ja, massa. Men sen liksom att du håller igång det och fortsätter med det i så här, kanske ett år, 2. Oj, ja. Det är bra. Ja men fan, det är bra. Man ska bli stor liksom. Ja, ja, så det är viktigt. Då tackar vi för oss. Alltså skriv jättegärna kommentarer, alltså en fråga i kommentarsfältet. Vad vi borde svara på frågor nästa gång. Alltså skriv vad som helst. Okej, vi läser alla kommentarer på den här videon. Det brukar jag göra annars också. Men specifikt på den här, då kommer jag läsa väldigt noga. Så se till att skriva antingen frågor typ på DM på Instagram. Eller skriv jättegärna, skriv helst kommentarsfältet här under videon. Så tar vi upp den videon. Det var kul, det var fett nice. Jag tänkte det var kul. Och jag vill bara säga det, alltså allt som vi svarar nu och så, det betyder inte att det är rätta svaret. Nej, liksom. Exakt, men liksom sök själva liksom. Och bygga upp en egen åsikt tycker jag. Precis. Men det här är vad vi kör på. Precis. Och vad vi tycker. Snyggt, oj. Oj, nu. Tjena, hej, nu måste jag. Ja, men det var ändå bra. Ja. Nej, snyggt. Bra. Så det var det, tjena. Och nu var för mina läppar lite så här glansiga, det är för att jag har så jäkla torra läppar. Så jag smörjer mig med såna här grejer hela tiden. Det är ju kallt ute, det är 0 grader och jag stod utan tisch med bänkpressen förut, tjena. I alla fall, Livesum är en extremt bra app som vi precis snackade om i klippet där. För att hålla koll på sina kalorier, proteinintag, allt möjligt. Du kan lägga upp en plan för om du vill gå upp eller ner i vikt eller bara stanna kvar i din vikt och vet, äta mer hälsosamt så du mår liksom generellt bättre. Tveka inte att ladda ner appen och kika. Jag kommer lämna 2 länkar i beskrivningen, en gratis version där ni kan bara testa runt och bara kolla, för gratisversionen här är också extremt bra. Sen så finns det också en premiumversion och använd gärna min länk så får ni 30% rabatt på premium. Det är faktiskt väldigt billigt. Använder ni min länk så får ni Livesum för 28 kronor i månaden och då får ni Livesum premium, vilket är extremt stor skillnad från gratis versionen och 28 kronor, alltså 28 spänn, vad är det? Alltså Teda, vad gör man med 28 kronor? Ja, det. Ingenting? Nej, ingenting egentligen. Och för er som känner det, är det värt med premium och så vidare? Ja, jag tycker det. Det är väldigt så skillnad, det är fett nice. Så tveka inte att kolla, det är liksom, det är snart sommar. Vill man ha en skön bicka och langa på playan? Ja, men då kan fan Livesum vara bra, ja, no joke alltså. Och med det sagt så var det här nog en liten halvlatchig vlogg med lite allt möjligt skojloj. Och diggar ni sån här typ av video så är det bara lämna like och kommentera jättegärna någonting jag borde göra down below. Borde jag dra tillbaka till gymmet och trots allting för att behålla mina gains och fortsätta växa? Skriv det också, för jag vet inte riktigt, vågar man göra det? Teda, ska vi dra till gymmet imorgon då? Bara. Oh, ja, jag känner det också, jag har inte varit där och kört rejält, alltså på riktigt nu på 4 dagar. Det känns skumt, du vet när man kör liksom 6 ibland 7 dagar i veckan.
och sen bara inte köra alls. Det känns fett skumt och jag är frisk och grej. Så det är bara, det är så här, det känns weird liksom. Glöm inte att prenumerera på kanalen om det är nya. Tryck på prenumerera, röda knappen ska bli grå eller vara vit eller vad fan den blir. Så hörs det, syns helt enkelt. Må bäst och pling plong ding dong.